Ringer vi till pubben. Jo, om man kunde göra det. Good day, noble adventurer. I am Gil Zan, treasure hunter and man of fortune. If you are planning to wander the avenues of this cursed city, then perhaps I can offer some advice. Någonting blev arg på oss. Här kommer, nu kommer det grejer. Det här vinner vi nog inte. Det är... Vi får nog fly, tror jag. Jo, det där kommer inte gå. Du har försökt dra. Jag vet inte vad som hände, men... Arga blev de. Jag är borta här hos med Carpentsen när vi stod vid. Men vi kan döda dem. Mm. Jag hittade ett legendary weapon. Mm. Ja. Fint, eller? Det låg här i en kista. Okej. Okay. Var det bra då, eller? Det är ju ett spjut. Ja. Lifeblood spear heter det. Okej. Okay. Ancient weapon found in the Undead City. Jo. Damage 57. Penetration 9. Det är väl okej. Okay. Den låg i den här kistan. Ja, ta det. Oj. Jo, nu såg jag att vi fick ett litet besök. Ja, så här. Men jo, du har 6 stack med bleed på dig. Det är chans du dör. Du sprängdes i bitar. Det kanske jag också är, jag ska inte säga något. Jag har 6 stack med bleeds. Vi har båda 2 bra vapen i alla fall. Jo, helt godkända. Och så bara regenna. Klättrar. Jo. Jag såg en kista här. Bara skit. Men ärliga, skit lite stil eller har den stil var det nog.
Ser du vad jag ser? Nej, inte än. Ser jag vad? Framför mig. En väskbärare? Jo. Jo. Den kan vi ta. Behöver du hjälp med den? Nej, jag har one-shotat den. What? Lotade du? Jag lotade den. När det är de där. Jag skiter i dem. Då har vi de här två då. Vad döda är det? Jo, vi dödar de här. Kommer bli party, men... Oj, nu kommer drogan. Ja, det är den här som står först där. Så, nästan sådär då. Det går bra det här. Det här är min bedroll. Jo. Bounty board. Ja, jag måste lära mig bounties för att göra bounties. Du såg att det ligger någon och sover där. Ska vi se, du gick från owners bas eller? Nej, jag är här. Jag tänkte ifall du såg några respawns borta. Ja, nej, det har jag inte noterat. Se, det är två här. Nej. Inget speciellt där. Inga respawns än vad jag kan se. Kan det finnas några här uppe också? Men det är bara en slaver. Jag måste ner till vatten och dricka, annars så törstar jag ihjäl. Hur går det för han som respawnar i dungeon då? Ja, visst ja. Vi är en kvart där ju. När fan var den kvarten? Jag får inte ihåg, men det måste vara dags eller så har han redan spanat. Det är en server start också när som helst. Jo.
är det bara en halvtimme kvar. Jo, jag har chips. Har jag med? Så jag är redo. Restarten kommer ju allt det här refreshas. Jo. Även han i dungeon och allt där. Jo, jag tror det. Steelsword. Nu vill jag ändå inte hinna hitta något på 5 minuter, så jag går och pissar. Jo, du kan stå kvar där. Blood of the serpent! Enemies at the gate! Okay, the server will restart in about 4 minutes. So we're just doing some last checkups here. Grabbing some chests and such. Yep.
this is where we are going to be standing. So now we wait about less than 2 minutes or so, restart. Inget bra ställe att gå till. Mm. Brann ihjäl. Av att bara stå där. Det är mindre bra. Ja, den armor vi har är nog värdelös för att vara där. Heavy armor och vulkan funkar nog inte. Jag tog av hela armorn, men det gjorde ingen skillnad. Nej, jag behöver is och vatten. Vi får se om vi har några nejmade. Armorer har vi däremot. Ja. Ska se, vem har vi mer då? Ingen blacksmith. Ingen carpenter. Men armor kan vi leva med. Det har vi, jag vet inte fan om vi har det. Jo, vi har kanske, men den är värdelös. Och ta den då. Ska ta den. Kommer jag hem så fixar jag klubban. Jo, det är din klubba.
Jag har den med klubba, men... Ja, du har redan den. Jo. Ja. Nu har vi två. Har du en också, så blir det ju... ...knappt. Se. Vill du lägga klubban någonstans? Här är den. I mitten. Så. Där har du en öl också. Lite små... Blir lite småfull på ett glas ale. Det var lagom. Vad tänkte du säga? Det var det roliga kvar nu. Ja. Jag undrar igång tvn och allting och startar upp matchen. Nu kommer en gud, så nu dör vi. Jag vet inte ens vart den där spanar. Ja, där uppe. Hemma hos dig. Upp i snön. Men nej, jag ska inte dra igång någon tv. Jag tittar via datorn. Jo, jag ska köra tv. Jag lär skärna i vilket fall. Jo. Okay, so we're just going to take a look around here, see if we can find a carpenter. If not, we will take a look around New Asgard. And if we are out of luck completely, then I think we're going to call it. That's the same baker we took. Yeah, last time. That's a big one. The problem is now with this one, I don't know what this one will do. I mean, we could drag him around and take a look around, see if we can find a carpenter.
so we know if there's even a point coming back here. Nope, none of that. Knowledge Keeper. What is a Knowledge Keeper? That was bad. Yeah, that is kind of bad. I did not check that. So there could be two things that just happened. One, he could still be back there. That would be good. Two, he actually got with us, but never managed to get there, so I don't know where he would end up. Or he is actually here, but he's stuck on the ground. So yeah, that's kind of bad. Okay, let's go back and take a look. I don't think he's going to be there. I think he's gone. Thank you.
No, he is not here anymore. I can't see him lying about somewhere. So let's just hope he wasn't that important. Yeah, there is. Come here. See, we did start it, didn't we? We did. Okay, carpenter. Doing one final look in Highlands for a carpenter or anything else of interest. If we can't find anything, we're gonna call it. If we do find it, well, we're going to break it and then we're probably going to call it. Then tomorrow we're going to start with making resources and start building our base. What worries me is this purge timer. If the purge is being called right now on me, for example, we're gonna have a lot of trouble. We're not going to kill, we're going just going to take a look. Yes, we just managed to break that last one. So we have a bladesmith nearby. Easy there.
Yeah, we got that one, I believe. But the bladesmith we don't have. Here's the thing. We do have one camp nearby here. Let's go down and take a look at that. I'm gonna keep an eye on the bindings. Yeah, I have rarely seen. We can't carry this one or drag this one around all the way. But I want to try to get at least most of the camps on the eastern side of the map in Highlands. And it's just gonna be one down here in the around the lake. Because then we can go back to the bridge or the betrayer. And let's check the war towers. So let's see, there should be a camp over here. Hold on, no. Yeah, smelter. Smelter's good to have. As a cook. Yeah, okay, let's take this one back. We just need to get out of combat. Really? There we go. And
It looks completely identical. I don't get this. It's something we must be missing. Kind of feels like it. I mean, why do they have different names, different titles, and not and being exactly identical? Yeah. Doesn't make sense. So then I'm not really looking forward to this one because it will be identical. Oh, I just completed it. We haven't checked inside New Asgard. Problem is with doing that is it's probably constant chaos. But it could be a carpenter inside. That's all we need really right now. And an alchemist, but the alchemist is not highest priority. And sure, the carpenter might not be as well, but I need to figure out what the difference is with all these thralls we've been getting. There's something we are missing, it feels like it, but I don't know what. Okay, let's run in. Yeah, that's how far all we got. We might have to skip it. And that one is empty. Okay.
Yeah, we're gonna stop there. The ice hockey has begun as well, so gonna be shutting down and watch that. And we will pick this up tomorrow again. Might find a carpenter then, we'll see. At least build a base, that would be good. We'll see. So thank you for watching, and I'll see you all tomorrow. And Happy New Year. So, good night.